Genom tekniska detaljerna vet du, på denna. Vi håller på och pratar extremt överlevnadskänga. Fredrik Granberg trodde att vi pratade boots. Ska du ut på Vindmarks? Vi pratade boots. Nej, ska du ta? Ja, ni kommer få se min utrustning. Jag ska dra på det. Ja, ja, jag kommer köra en enkel Epalivas Engineer. En kall öl och en Adidas boot. Jag förklarar för Daniel att det finns bara en sak som hjälper mot bygg, och det är det här 69 i rikliga mängder. Jag kan ju säga det med fjällvandring, det är inte min grej på en gång. Det har vi knappt kommit från fjällstation. Ja, undrar mig. Hit med lite. Det verkar myggen bits. Det verkar i axlarna. Och jag har ju moraknivar på mig. Aj, jävla kram! Jag kan säga att det är nog jävulskt nu. Går då, går. Inte så stilla. Gå. Ja, nu börjar vi närma oss båthamnen här. Det är tydligen en väldigt fin, fin båtläge. Avbyt inte. En väldigt fin båttur här framöver. Det enda problemet är ju att sista båten gick ju för en timme sedan. Så att... Två timmar sedan. Någon ny eller? 8, 8. Nej, ja, jag tänker på senaste. Vad sätter man på kameran då? Hur långt har vi gått? Lite över en mil, va? Ja. Okej. Vad är... Det är jävligt mesigt när man säger en mil alltså. Med tanke på att terrängen är ju som den är då. Som alla förstår här. När blir det mörkt? Ja, när... Då är frågan, när, 10 000 kronors frågan, när blir det mörkt? Klockan är 11. Ja, nu kör vi. Vi börjar närma oss. Typ 2 kilometer. Det är ju fan tungt. Där har vi berget. Helvete vad det gungar här uppe! Danne, Ros ska ju slå upp tältet. Kan inte ligga och slagga här. Du sabbar ju för alla andra. Jungen. Hur, kan du beskriva sista biten? Det var 2 kilometer, sista kilometern var det längsta jag fann i mitt liv. Alltså. Okej, vem, om vi säger så här, vem ska skriva att flyga helikopter hem? Morning. Och ni är lite stel idag. Lunch, kisspaus, inköp av segergubbar. 3 timmar kommer vi hålla på med det. Det tar tid på Kebnekaise. Du, när går solen ner? Klockan är mitt i natten. Du har inte gjort det på 2 dygn. Det var lite jobbigt faktiskt. Det var faktiskt så här ljust i natt. Det här är den så kallade nattmackan. Dubbelmackan. Norsk ris i basilikum. Klockan är nu 3:30 på morgonen. Alltså nu är det ju rätt smutt här nere i Sänkidalen. Ja. Det vi gör nu det är alltså att... Vi är nere på bad... Ska ni bada? Vad kan det vara i jocken då? 4 grader? Ja, det är nog. Fötterna börjar domna bort efter 2 sekunder. Det är ungefär 4 grader. Kan jag säga. Det kan jag säga att det är ju. Fan, vi är bakifrån det. Vilken topp är det vi... Jo, men hon, jag frågade ju där borta ju. Hon bara, men det är bara samla ved som va. Nu har jag då burit upp en flaska Bourgogne. Grand Ordinaire. Hit till Everest höll upp så här, men till Kebnekaise. Så att nu ska vi, har vi förberett en brasa. Och så kommer vi avnjuta den här Bourgognen tillsammans här. Ja. Så att skål. Det var 2 mil att bära, kanske ska tillägga. Förresten, när dyker skärporna upp? På, imorgon, bitte. Tidigt. Ja, ja. Bra. God morgon, tidig morgon. Ljust, lika ljus som det har varit hela natten. Idag är dags. Nu ska vi ha toppbestigning. Försök i alla fall till toppbestigning. Myggen är jävliga, men där uppe finns de inte. Nu kör vi. Ja, hej allihopa. Jo, nu är vi här på leden. Det
Och vi är den västra leden, vilket är den absolut svåraste. Och vi har tagit oss cirka 1 kilometer. Och Ljung har redan gett ont i fötterna. Alla håller jävligt hög fart. Jo. De kommer ta ut sig själva. Så det är många här som ni ser som går förbi redan nu. Som ska upp till toppen. Men det är många som har varit på toppen. Men vi ska ju blanda margaritas på toppen. Njuta av en kall margarita där uppe på snö, en frozen på snö. Det är som är coolt. Fan, varför är det så mycket packning när vi andra utan någonting med oss upp på toppen? Alltså proffsen, de... Min ryggsäck här är störst. Och den är bara fylld med helt totalt onödiga saker. Ja, det är ju cocktailglas, vi har ju Boston Shaker, droppgurkar, limejuice. Stark som fan alltså, det här berget är ingen jävla match. Vi skulle ha tagit högre berg när vi ändå höll på. Nu har vi gått... Ljung anmäler sig. Värmflyktingen Ljung anmäler sig. Emellan där, ja. Upp här tror jag, så står vi. Det här berget kommer bli drygt. Det är dit vårt vi ska. Alltså varför genar vi inte bara upp här? Det är norra leden som går ju där uppe. Vi gör det. Norra leden går ju där uppe. Ja, på andra sidan. Kan vi inte klättra bara rakt upp då? Ta lite vatten. Ja. Så gör man! Fan, vi är på väg upp på fel berg. Lappskojs, det är god så fan. Ja, vi riktiga samer vet ju alltid lappskojs här uppe på fjället. Vi funderar på alternativet var att fånga något murveldjur här uppe. Snara. Och speka på, snara upp ett murveldjur. Och vad serveras det till här då? Är det nå... Ja, det blir en... Bordeaux eller? En flaska, vad heter det, 04 bourbon. Som Ljungen har burit upp. Vi ska upp dit. Där är den lilla toppen och den stora är bakom som vi ska till. Så där vi har. Kom en bra bit på vägen. 8 juli 2011. Jävligt mycket snö. Går bra här. Okej, det som händer nu då, det är att vi är på väg upp på rätt berg. Ja, du och jag, Ros. Ljung där borta. Han skulle till en upp på det andra berget han fått för sig. Ljung, vinka! Ni är med på TV. Alltså de som säger att Kebnekaise är en led upp och det är jättelätt. Prova på det här. Skithuvudet, så får vi se hur det kommer gå. Jo, men alla har inte med sig 2 flaskor päronlikör i väskan. Nej, eller? Men det är ju det som är, det blir lite mer sport. Men det är det som avgör i sudden death. Ja, då är det en liten intervju här med Daniel då. Det här, hur går det på berget? Bra, vi är uppe på 1400 meter över havsnivån. Ja. Vi har tagit oss över den här förbannade isrännan. Ja. Det ska bli ja, kul när vi åker ner på den där. Ja. Det ser jag fram emot. Ja. Känns det som att det kommer bli fler berg efter det här? Ja, det tror jag absolut. Nerför. Det är en underbart vacker natur här. Vad gör djungeln där uppe? Har du sett den? Vad fan är det här då? Danne? Ja. Kan låna din telefon bara? Jag måste ringa ett samtal. Tjena mors. Rulla på eller? Ja, det går bra som fan där. Jävligt fin utsikt. 2,5 timmar kvar till Kebnekaises högsta punkt. Sveriges högsta. Sveriges högsta. Jag tror vi kan sätta upp tältet, det kommer ta ett tag för Johan. Herregud. Herregud, hur fan är ren? Mitt uppe på fjället. För helvete. Det här ser man inte över Dalarna! Ska vi fortsätta våra expeditioner? Ja, vi gör det. Vi ska ju faktiskt dit upp. Där uppe, du ser ju högst upp där, den där snöpiken där. Är det toppen eller? Det är toppen. Det verkar vara jävligt brant här. Ja. Många gånger under den här resan har jag ställt mig frågan, vad gör jag på berget?
22. Åh, herregud. Vet du några grabbarna har startat? Nej. 8:15. En kvart innan oss. Ja, nu börjar man ju tappa omdömet. Jag tänkte nog slänga mig ner till renarna. Här är det brant. Kan vi gå? Nu går vi är så jävla nära toppen. Ja, nu går vi upp. Ja, inte hålla på att ta någon jävla fika. Det är ingen kaffe i här, det är bara varmt vatten. Jag håller bara med. Sveriges högsta punkt. Kebnekaise. Här har vi härligheten. Nu börjar ju regna. Kan du fixa frozen eller? Ja. Med raspberry eller något som kommer. Nej, det spelar faktiskt ingen roll. It's a small step. But it's a huge step for mankind. Det är Neil Armstrong, jag citerar. Toppkänning, känns bra. Det är inte långt kvar. Vi snackar om 50 meter kanske. Orosmolnen har hållit på att svepa in över kullen här. Eller berget kanske. Där borta är det fint. Nu har vi bara en 6 timmar kvar hem sen också. Oh, herregud. Det är kanon. Nej, Sveriges högsta punkt, Ros. Sveriges högsta punkt. Man är lätt skakig. Det är svinkallt. Jag är lite halvt nervös för det är stup åt båda hållen. Nej, nu drar vi. Tjena. Ja. Det där var fan äckligt på riktigt alltså. Det där var läskigt, eller hur, Ljung? Ljungen, det där var fan lite att leka med. Nej, det var inte det. Ja, nej, nu ska vi ha lite var-tv här. Dukar du upp, eller?